Jo, som sagt, Carl-Johan Antle heter jag och kommer från ett företag som heter Dynagraph. Och jag ska prata idag om det som kallas för interaktiv 3D-modell för stadsplanering. Lite kort om Dynagraph då, så är vi ett företag här i Göteborg. Sitter på Lindholmen i Lindholmen Science Park. Och jobbar just med det som kallas då för 3D-visualisering för bygg, fastighets- och stadsplaneringsprojekt. Åt ett stort antal kunder runt om i landet. Och interaktiv 3D-modell då, där använder vi modern dataspelsteknik för att presentera en ny stadsdel, vilket gör att man som använder eller besökare i den här modellen då kan uppleva en stadsdel innan den har börjat byggas. Och det projekt jag ska visa idag är Inre Sannegården. Hemsidan www.sannegardshamnen.nu. Och där är vår uppdragsgivare Älvstranden Utveckling, JM, Veidekke och Riksbyggen. Och i Inre Sannegårdshamnen som ligger då på Norra Älvstranden, den ligger till och med här, så kommer det bli 350 lägenheter, mataffär som redan finns, ett antal mindre butiker och en väldigt trevlig strandpark. Så det ska jag visa i en 3D-modell. Och för den som vill prova det här själv sen, så kan man efter den här presentationen gå in på sannegardshamnen.nu och titta på modellen själv då och navigera runt. Ska vi se, hoppas att den är igång här bakom. Ja. Så då ser vi vår modell över Sannegårdshamnen, och jag ska poängtera också att det här är ett arbetsmaterial än så länge, och det är ett levande dokument som kommer att förfinas och utvecklas 4, 5, 6 år framåt i tiden då. För de som varit i Sannegårdshamnen så känner ni igen att den här delen och den här delen är befintliga byggnader. Och så har vi ett antal nya byggnader som ligger här i förgrunden. Där vissa är enkla volymer, de här. Medan andra är påklädda med mer korrekta fasader. Och varför är det så då att alla inte har hög detaljnivå? Det är så att ett sådant här område utvecklas i etapper och hus för hus. Så att de här två husen är färdigritade, de har lagt in i modellen med hög detaljnivå. De andra husen som bara är klossar kommer när ritningarna blir färdiga också att få en högre detaljnivå då. Så att återigen, det är ett arbetsmaterial vi ser då. Då har jag en lista här till höger med ett antal förutbestämda vyer. Och jag ska ta mig ut till vattnet. Så när jag klickar så glider jag ut till vattenytan. Så från den här vyn så ser vi då husen som ligger som i en halvmåne runt parken. Den trevliga strandparken i förgrunden och träbryggorna ner mot vattnet. Och vi har också en bussgata som går här då. Så två hus inlagda med hög detaljnivå och resten kommer i takt med att de ritas färdigt då. Jag tänkte vi skulle ta en tur i området. Så jag kommer att klicka på lite olika platser här och ta mig runt. Va? Så vi börjar med att titta på bryggan. Zoomar in på den. Träbrygga. Någon ramp, jag vet inte om det är det för sjösättning av båtar. Det är det, fick jag besked om. Ta mig upp lite grann i parken.
Och för varje sån här punkt så kan du snurra runt och se hur det kommer bli då. Så där, nu ska jag flyga bort till ICA här, så håll i, jag tror att det här kommer gå ganska snabbt. Nej, inte så farligt kanske. Som sagt, butiken är uppbyggd idag, den här gatan finns, träden har väl inte riktigt hunnit växa upp än om man åker ut och tittar idag. Ytterligare en utsiktsvy. Jag vill minnas att de här husen är placerade så att även de bakre husen här ska få utsikt mot vattnet då, så att det är optimerat på det viset. Vilket man kan då verifiera med sån här modell att man verkligen får det. Här har vi ett par lekplatser i rött här. De är inte inredda med leksaker. Och här får vi en vy bort mot busshållplatsen som ligger här borta. Då tänkte jag att jag ska ta mig upp på den här balkongen här uppe för att se vilken utsikt jag får därifrån. Klicka på balkongutsikt. Utsikt från den här balkongen högst upp i huset. Hur används då det här? Jo, på en rad olika sätt faktiskt. I tidiga skeden så kan det här vara ett stöd för en byggherre. För att granska utformningar, testa olika designval. I några fall så har vi faktiskt använt det här i arkitekttävlingar. Man lägger in olika arkitekters förslag. Och så testar man dem i modellen och så har man det som en del av utvärderingen. Då, en del av valet av arkitekt. Så att man kan på tidig skede testa olika designlösningar innan man går vidare då, och se hur de ser ut. Det kan vara ett beslutsstöd för byggnadsnämnden. Vid flera tillfällen så har vi varit med uppe i byggnadsnämnden runt om i landet och visat upp den här typen av modeller i samband med att ett projekt presenteras. Det är väldigt vanligt att det används som ett informationsmaterial i samrådsmöten. Det kan vara så att de som bor runt omkring eller andra personer som är påverkade eller intressenter till projektet vill veta hur det här kommer att se ut. Och då brukar den här dataspelstekniken vara väldigt populär att använda. Och sen när man kommer till försäljning och uthyrning av lägenheter så används det här väldigt mycket av mäklare för att presentera för olika bostadsköpare eller bostadshyrare. Hur om det kommer att bli? Om man får utsikt från balkongen? Eller som jag ska visa alldeles strax, om man då får sol på kvällssol på balkongen till exempel då. Kan man utvärdera med det här. Men jag återkommer till den funktionen. Lite kort om underlaget som behövs för att bygga upp det här. Man kan dela upp modellen egentligen i två delar. Dels är det den befintliga miljön. Och dels är det de nya husen och nya marken. Och för att bygga upp den befintliga miljön så behöver vi kartor, höjdkurvor, flygfotografier, vanliga fotografier som vi då kan mata in i våra program och få upp en miljö.
Och för de nya husen då så är det arkitekternas ritningar som behövs. I 2D eller 3D. Vi behöver veta vilka material det är. Ska det vara gatsten eller asfalt eller gräsytor. Putsade fasader, glasade balkonger, och så vidare. Den informationen behöver vi. Men det förser arkitekterna oss med. Och sen när vi har det materialet så bygger vi upp det här med dataspelsteknik. Då, och det vi ser här är precis samma teknik som används i ett modernt dataspel. Jag ska ta mig ut till vattnet här igen och så ska jag demonstrera några andra funktioner. Jag kan röra mig runt på frihand. Och då får jag ett antal knappar, närmare bestämt 6 stycken, som jag kan trycka ner. Då rör jag mig i modellen. Till exempel om jag tar mig fram till gården här framme och tittar. Och på det viset kan jag ställa mig vad jag vill då och se hur det här kommer att se ut. Jag ska ta mig ut till vattnet igen. Ska vi testa en annan funktion. Då har jag några reglage här där jag kan välja datum och klockslag. Och om man nu drar i den här reglaget för klockslag här, om jag backar bak det, då ser jag hur skuggorna förändras. Och det kan vara intressant att se vilka skuggbilder man får från nya byggnader. Dels hur de skugga varandra, men även hur man skuggar då. Omgivande hus. Och särskilt för den som kanske ska köpa en bostad är intresserad av hur det här skuggorna kommer falla. Ska backa ut lite grann. Här kan jag också tända och släcka olika lager. Och här är ett exempel på hur jag kan visa hur området byggs i etapper. Så här ser det ut 2011. 2012 kommer det första huset på plats. 2013 ytterligare några. Och 2014 är det preliminärt. Och jag gissar att det här är en väldigt preliminär plan än så länge. Men då är hela området utbyggt. Då. Men det kan säkert förändras. Här kan jag också se vilka byggherrar som bygger. Man tänder och släcker ett informationslager. Några andra exempel då på funktionalitet är att jag kan jobba interaktivt med modellen. Jag kan till exempel placera ut en buss på gatan här. Eller en gungställning. På lekplatsen.
Om jag tycker att det finns plats för ett till hus här någonstans, så skulle jag till och med kunna placera ut en huskloss någonstans då. I området. Där vill vi ha den till exempel. Ska jag så här att vi drar upp klockan lite grann så blir det lite mörkare i modellen. Och så går jag in på den här bygg själv-knappen igen. Och tar en belysningsstolpe. Och då skulle jag kunna jobba med. Om jag tycker det är så mörkt någonstans, så kan jag placera ut lite nya lampor. Sådär. Och den här interaktiviteten, det är tack vare den dataspelsteknik vi använder. Att vi kan påverka modellen under. Hela tiden då. Det var det jag tänkte prata om. Så att om det är någon som har några frågor. Eller någon särskild del av modellen ni vill se. Hej, då tackar jag för mig. Ja. Inga frågor? Nej. Tack så mycket då, Carl-Johan. Ja, tack så mycket. Tack.